Gör det igen. Så det med håret. Jag tittar på ett hus. Bohuslän. Vad tycker du? Det är ju inte så lätt för mig att bara lämna allt. Jag fött en man idag. Vad fan är det du säger? Jag hör att du räddade livet på en kollega. Klara förlorade sin dotter i en drunkningsolycka för 2 år sedan. Så har de tagit en liten pojke som gisslan och om vi sabbar allting så kommer han att dö. Fattar du inte att jag blir rädd? Förstår du inte att jag inte vill att det ska hända dig något? Vi har att göra med en synnerligen brutal och hänsynslös liga. En liga som har kommit över totalt 24,5 miljoner kronor. De här killarna tar pengarna minuterna efter det att de levererats, vilket tyder på att de måste vara mycket väl informerade. Jag skulle nästan kunna tro att de var poliser.